God morgon. Känd plats. Klockan är snart 9. Vi har varit igång en liten stund. Ätit frukost. Och börjat att riva ner lägligt så här smått. Det regnade i natt, så som igår. Mindre vind här nere. Så att det har varit ganska fridfullt. Blev inte så sent. En del off-camera-upplevelser och aktiviteter på kvällen. Men inte någon sån. Kämpespännande att filma. Med mindre man är här och är en del av det. Det kan man ju vara nästa gång vi drar på tur. Så nu ska vi ta oss och riva campen. Och så är det tid för avmarsch ner mot Rjukan. Och de upplevelserna vi ska ha idag. Så det är bara att bli med. Då har vi lämnat camp på väg ner ifrån högfjället. Och så är vi... Ska vi köra bort till Rjukan och Tungvannsfabriken. Så jäkla nice natur, för nu kan vi se lite grann idag. Det kunde vi inte göra igår. Igår var det en ganska så dimma tåke som täckte hela området och låg molntäcke. Men idag så ser det ganska ok ut. Vi ska ju se. Har ju sagt det 100 gånger redan, men det ska ju komma in sån riktigt skitväder. Förhoppningsvis så kommer det imorgon när vi har rivit camp. För det kommer det ändå bli en vecka och torka absolut allt som har varit med ut. Så ja, men nu krusar vi vidare. Så ses vi snart igen. Parkera. Det är lite kö upp för den här lilla smala vägen och vi kommer liksom 100 bilar på vägen ner. Men vi är framme i alla fall. Wow. Det var en rejäl parkeringsplats i alla fall här nere. Jesus Christ, det är för i vart fall 100 bilar. All right, boys and girls. Vi ska gå över den bron där. Om inte jag kommer ihåg fel så hoppar man bungee jump därifrån också. På sommaren. Vilken bro ska vi hoppa i? Ja, en bro som var bak. Här kommer gänget neråt. Ja, ja, nu ska vi bara kitta kamera och så ska vi börja vandra ut. Jag känner att det är mig idag. Nils, kom igen, visa nu. Det blir. Go for it. You can do it. Ja. Nej, det är inte ett kul mål. Vad säger du? Ja, ja. Det är lite hårt. Jag gör så tomt ut, det gör vi längre för. Ja, då är vi på väg upp mot Tungvannsfabriken. Vi går, sedan det bara är tillåtet att köra upp med speciellt tillstånd. Så gubbarna är flinka. Alla kratar på. Fantastisk landskap och utsikt. Så det ska bli spännande att se alla inslagen som är här av historisk karaktär. Fabriken som då blev först så blev den sprängt, men efter krigen så blev den också rivd då. Okay. För det var inte, man skulle inte lage tomt vatten på en måte efter krigen. Så ja.
dette var vel, de bygde det ikke for å utvinne Tokvann. Det var en kraftstasjon også. Det var en kraftstasjon, men vi trengte så ekstremt mye energi for å lage Tokvann. Og så satte vi i gang med bygginga. Ja. Dette tror jeg, det kan vi se garantert til, men jeg tror dette når den var åpnet, mener hvis det var i 1912, så var dette verdens største kraftstasjon. Oi! Hæ? Men den ble bygd som en kraftstasjon, ikke som en kraftstasjon til å utvinne Tokvann? Nei, den ble bygd som en kraftstasjon for å lage kraftstasjon. Ja. For Hydro. Ja. Museet öppnar om en liten halvtimme. Så istället för att vänta lite så tar jag mig en liten tur och ser om vi kan hitta något mer intressant på baksidan. Här är det lite mer tidsepok riktigt. Får väl se, gå upp på baksidan. Det här är ju en stig som går uppåt på baksidan av alltihopa. Känns inte riktigt som det är så mycket som har ändrat sig på de åren. Trots allt. Det är ganska fränt att kunna ha möjligheten till att besöka en sån här plats. Så det är otroligt fint att se att resurser tar tag i och återställer och återuppbygger själva den äkta tungvannskällan. Så det kommer ju bli någonting man måste besöka lite senare. Naturen här är ju slående med forsar som störtar ner ut med fjällsidan och nej, det är ganska så häftigt att gå runt här. Nej, från de här rören så störtar det, jag tror inte det gör det längre, men en gång i tiden så störtar det nog miljoner på miljoner liter vatten ner och rätt in i själva kraftstationen. Det måste ha låtit den trots allt en del när man stod här och hörde på ljudet genom rören. Så, nu är vi inne i själva, inte tungvannsfabriken för den finns ju inte. Den håller man på och gräver ut. Men vi är inne i kraftstationen som låg rätt bak tungvannsfabriken. Ganska tufft. Jag är ju alltid fascinerad av ska jag säga, det mekaniska. Och det är enormt stora generatorer räknat med att det är. På baksidan. Det är ganska fränt. Se liksom på... Här ser vi. Det är det som heter borstan, tänkte säga, på en vanlig generator eller en dynamo. Det är fascinerande. Tänk att få upp allt det materialet hit. Få det fraktat hit, satt det på plats. Det är imponerande maskinhall. Och en solid travers i toppen. Vi ska vara en liten stund, gå runt och så kika lite. Vi ska inte filma hela seansen för den som vill, bör besöka detta och se det i verkliga livet. Så vi knatar runt lite grann och så ska vi fördjupa oss lite grann i det historiska runt tungvattensaktionen och fabriken som sådan. De håller ju på med en ganska stor utgrävning så att någon gång i framtiden, om x antal år osäkert, det skulle ha stått färdigt 2017. Fick vi förklart ifrån guiden. Men då ska den utgrävningen av tungvattenskällaren vara klar egentligen. Skulle vara klar. Men det är den inte på grund av förseningar av diverse karaktär. Men en dag så kommer den att stå färdig. Och då kommer jag till att avlägga ett nytt besök här för att kunna se själva den historiska delen är för mig viktig i vart fall. Visa lite respekt ovanför de som har offrat mycket och det ultimata för att vi ska kunna ha det samhället vi har idag. Tyckas vad vi önskar och vill om samhället idag, men så är det. Utan de människornas uppoffring så hade vi inte sett sådana ut som det gör. Så. Då står vi ner på en parkeringsplats nedanför vägen som går upp till Gaustebrick-toppen. Vi är färdiga med besöket på tungvannsfabriken eller den kraftstationen och så har vi handlat lite grann och så väntar vi bara in lite deltagare som har fått lov till att köra runt i rukan och göra diverse ärenden som behövs, mat, bränsle och dest like. Så nu ska vi upp på toppen av rukanfjället
Och det blir himla fränt. Där har jag faktiskt inte varit. Jag har gått upp, men jag har inte tagit det hissen och den tåget som man kan ta upp. Det, så det blir häftigt. Marius, kom. Marius, är det jag? Jag är rätt upp i Liasan. Då kommer sista deltagaren snart som vi väntar på. Så ska det bära iväg. Sista sträckningen ut på parkeringen. And we can't see shit. Ursäkta uttrycket. Men här är det full tåka. Och tåkan är väl egentligen inte annat än bara moln som vi är. Så, men det blir tufft oavsett att ta den banan upp då. Så det blir häftigt. Det som har varit väldigt tufft hade ju varit om tornet och toppen hade legat över molnen. Men det tror jag dessvärre inte. Men det hade varit episkt om det hade varit tillfället. Men det är vad det är. Inte så mycket att göra med det. En sann ovlänningresa i lite äventyrsmodus. Så det. Vi har väl 9 bilar med oss. Och 2 bilar har vi ju kört i förväg. Nej förresten, den ena bilen har kört rätt i camp. Så att här kommer det folk vandrande ner också. Så det är ju sportigt och friskt. Men nu parkerar vi och så ska vi komma oss vidare. Så, nu är vi på foten av Gaustabrick. Parkerar, där kommer en styck väldigt... Där var han vid bergen där! Nu ska vi bara samla trupperna in i dimman kan man ju säga. Och så ska vi upp på toppen. Så att det blir häftigt. Det är löpning på 200. Jag kan ta med mig 6, 4, 8. Jag kan ta med mig 10 stycken då. Så, då är vi snart på toppen av Gaustabrick. Ganska häftig tur upp. Riktigt fränt att ta de 2 tågen in. Det är väl värt de pengarna, det är inte gratis överhuvudtaget, men skittufft. Nu ska vi komma oss till turisthyttan. Nu är bara följer Marius. Ja. Håll i grejerna. Ja, håll i grejerna. Det är det som att ta 2 boken. Vilken utsikt! Fantastiskt! Det blir en bättre återvärt också när det kommer färgbryter. Ja, vi tar av det. När vi kommer ner för den trappen så blir det dåligt. Ska du verkligen ta en röjk nu? Här. Jo, Fricke. Vi får pröva det också. Ah! Vi må jo opp på selve toppen nå, da. Jeg kan
säga att kameran gillar inte det här vädret. Special treatment från turistföreningen. Hade vi inte haft det så hade vi aldrig kommit in hit. Så det sätter vi stor pris på. Det gick för några år och så var det någon som lurte på att få det kommersiellt. Och så prövde, hade de någon prövetur och så tror jag det var sån fram till 2010 så blev det på en måte full kommersiellt sånn som det är idag. Och där utvida banorna lite grann och för få fler folk med sig. Så vi tror att det är begränsat så så är har utvidat till till det de får lov. Mm. Så det är försvaret som äger det. Det är Telenor och det som har all de där hemliga grejerna nå. Det som är hemligt här nå eller det är ju inte hemligt den utan det är bara säkra sig 30 kommer ut på 800 akkurat tunnelutbyggen där kommer ut. 1835, og så er toppen da når man går ut til en spiss egg videre utover, så er det på 1883, som er det høyeste her. Så... Hva er det som ligger i lånæringen der igjen, ser du? Det er liksom et drapp på gardinen, da. Ja, ikke sant? Ja. Men jeg har jo noen andre kuriositeter også. Ja. Ja da. Men det er jo eneste av tre med bilen som er inne på gulvet der nede. Ja. De ser litt sånn malplassert ut i forhold til et sånt type skap. Ja, siste mann ut. Siste mann ut. Ja. Nest siste mann ut. Siste mann ut. Der kom siste mann. Ja, det her var fint. Ja, var det ikke det? Riktig kul at vi fikk muligheter til. Krydder på... Absolutt. Tur. Man banker to ganger, og så venter, og så banker to ganger. Du har dratt igjennom seg sånn, sier du. Du skulle ut. I blåsten igjen. Ja. Jeg har sånn hjemme selv. Her er en sikkerhetsvakt som har mistet ørepluggen sin. Noen ganger da, som skal hente inn og hente varer, så er det jo så mye sø som å grave seg ned. Ja. Kom inn. Det er ekstremt fondete. Ja. Men det blir aldri mer enn en halvmeter snø på taket. Okay. For det blåser da. Ja. Da snur vi Ja, det blåste bra där uppe, men det var jäkligt fränt var det. Riktigt tuff tur. Ja, men jag tyckte det. Vi skal vel høyre? Ja, jeg regner med det. Da har vi precis kommet ned fra Gausteblikktoppen. Fantastisk tur. Og stort takk til vår guide Trond som har guidet oss igjennom turen oppe.
Vi fick en god köttsoppa, spenderat. Det var ju otroligt generöst och fantastiskt gott när vi väl kom upp på toppen. Även om inte vi gick, det är ju många som går upp, men det här gjorde inte vi. Men det var ändå väldigt gott att få den soppan och vi har fått en jättefin rundtur. Så nu ska vi bara samla ihop trupperna. Så har vi en timme cirka tills vi ska till vi kommer fram till camp. Det här blir den sista campen för den här gången. Och så hoppas vi att vädret spelar lite grann på lag. Så att vi inte behöver frysa något fruktansvärt eller massa regn och blöta och grejer. Sista natten så det egentligen spelar inte så stor roll. Vi ska bara hem imorgon. Men nu kommer molnen in. Nu försvinner mer och mer bakgrunden. Ja, det är häftigt. Naturen visar lite grann av sin variation och möjligheter. Så från det vi kom ut här och vi hade utsikt. Och nu väller molnen in under oss eller bak oss. Vi har kommit ett bra stycke upp till en plats som heter Bonsvatten. Något sånt cirka. Jag tror inte det är några speciella fina platser uppover. Jag tror det har sett ett par ner. Och vi letar camp. Vad sa du med? Jag prövde att se till något på vägen ned, men jag kunde inte finna några speciella egna platser sån i förbifarten. Ja, för det var bara en plats där, är det inte det? Där var det var mycket vind på väg. Det var plassen var fin, men det blåste och tåka och regna och inte någon möjlighet för uppsändning och trär och det hade inte blivit någon succé. Så var det med det. Därför så är vi här och letar efter en ny camp. Lite kraftigt väderomslag och det har vi ju pratat om egentligen genom alla videoinslag mer eller mindre. Men nu är det kanske det börjar, så att vi letar efter en plats och det är inte bara att hitta en plats där vi kan få in 10 bilar, så att det är lite tricky. Men någonting ska vi väl få med fixa fram med tanken. Det debatteras fortfarande lite grann var vi ska campa någonstans. Alternativet är ju att vi är nedanför här. Eller bortanför där bilarna är på. Vi får se vilka som blir den bästa platsen. Det är blåsigt. Liten ängel i luften. Eventuellt så måste vi dela upp oss på 2 camper. Eller sprida ut oss lite grann på 2 försäljliga platser. Det får vi se lite grann på. Eller så drar vi en annan plats. Det är också en möjlighet. Men bara inte komma bort på hjärnan för det kan vara varmt. Ja. Och så visst du är spänd på hur det blir. Kul så. Nej, så måste jag inte lite. Är det kul? I gatuköken. Då går det med en kokning av äntorskivor. Vet du vad det är? Ja, jeg skjønner! Du får en sånn kopp med dripp i nakken, da... Men du måtte ikke sånn, da. Det her må jo være... Da kan vi ha den ned på hver side. Ja, riktig. Men... Det må være kanskje litt fort.
Jeg får litt vondt i huvudet av all den här tänkningen i huvudet. Japp, vi är framme i det som är tillfälligt, inte tillfälligt, men tredje val av kamp. Den första kampen den utgick innan vi reste, tror jag. Kamp nummer två, det utgick efter att Nils var och scoutade den under tiden som vi var uppe på Gaustablick. Och det visade sig att det blåste för mycket på högfjället och det regnade sidlängs. Så nu är vi på en tredje plats som vi filmade för inte så länge sedan. Och det är vid sidan av en damm och en sjö. Så här har vi ju slått oss ner. De flesta har fått plats rätt bak mig och det är lite tätt camping. Men det är för att få plats med allihopa. Så nu har du gubbarna på och ska göra en drängskydd eller någon plats som vi kan sitta under. Vi kan få samlat allihopa och Jon kan få laga vår middag som är den gemensamma middagen. Lördag kväll. Så när det är på plats så ska det väl kokuleras lite grann. Och så efter det så är det lite sån normala kvällsaktiviteter av vuxen karantän. Inte karantän, karaktär. Så det är inte säkert att vi filmar så himla mycket mer. Vad som händer efter kameran är stängt av, det får man nästan vara med för att uppleva. Det är lite som normal aktivitet runt i lägerelden. Då var det söndag morgon. Klockan är runt 8:30 och lägret börjar vakna till liv. Ska vi väl äta lite frukost och så riva camp, städa i ordning lite grann och så bär det av hemåt till de respektive. Vi har ju fått en del drupp. Regn i natt och lite blåst, men ändå har kampen varit ganska så ska vi säga, skyddad för väder, i alla fall vind. Det är ju sagt att det ska komma den där ska vi säga, stundande skyfallet, men det har det fortfarande inte gjort riktigt. Så att, vi väntar och hoppas att det dröjer tills vi är färdiga med att packa ner läger och camp. Det gör det lite enklare och lite smidigare. Så nu är det som sagt frukost. Och så då är väl snart höstträffen 2020 officiellt över för i år. Vi har jobbat oss, eller vi jobbar oss mot Kongsbergområdet via lite småvägar. Så just nu så är vi uppe på ett ställe som heter Flugenfjället. Egentligen, alltså vi har haft lite sådär halvtrist väder hela helgen, men det har inte varit någon stor hindring för gruppen som sådan. Det har hållit ett högt stridsvärde trots allt. Men det har varit alltså 4 dagar med regn och vind. Så att har man inte fått testat utrustningen för man drog på tur, så har man i vart fall gjort det nu. Och kan göra de justeringarna som man eventuellt känner att man behöver till nästa runda. Men det har varit blött. Men riktigt trevligt, fantastiskt bra guidning, jätteinnehållsrikt och fina camper och välbalanserat. Så nu blir det en vecka eller så med att torka allt utrustning, tält och allt annat som används. Så får du bara hänga med nästa gång vi drar på tur.